Så när jag skulle sluta gymnasiesärskolan 2009 så var jag på ett antal utslussningssamtal. Och på det första utslussningssamtalet hände någonting väldigt intressant som jag har reflekterat över ända sedan dess. Och jag tror jag kom fram till svaret på vad som hände och varför det hände. Alltså hur fenomenet i fråga uppstod. Och jag ska nu resonera över det. För det är så att 2002 blev jag felplacerad i särskolan. Lagen i fråga säger att personen måste ha det som då kallades utvecklingsstörning. Jag har inte detta. Så 2002 blir jag felplacerad i särskolan. Jag börjar sjunde klass. Jag är 14 år gammal då och så går jag där till i slutet till sommaren 2009 och sen börjar jag på Solviks folkhögskola. Men i alla fall, det som hände på det här utslussningssamtalet var att vi var samlade där. Det var rektorn, mentorn, alltså från skolan så var det rektorn, och det var mentorn och det var kuratorn och studie- och yrkesvägledaren. Sen var det ju naturligtvis jag och utifrån så var det, sen var det var min mamma var där och så var det min dåvarande boendestödjare. Och så utöver det så fanns det folk utifrån från diverse myndigheter, bland annat från Försäkringskassan och från Arbetsförmedlingen och så var det några andra som var där som förmodligen på uppdrag av kommunen. Och de som var utifrån, alltså vad gäller personalen från skolan, de gjorde inte så mycket alls mer än att eventuellt kuratorn läste upp något material och sen har jag inget minne av att någonting mer hände från deras sida. De uppgav några kommentarer om mig som jag förmodligen inte klagar så mycket över. Men sen det som hände var att jag fick introducera mina tankar och så då gjorde jag det. Och så sa jag, för det är nämligen så här att jag ville studera teologi. Och första året på gymnasiet så sa jag till, eller så här, när jag gick på högstadiesärskolan så fick jag veta att om jag ville plugga för att få betyg så skulle jag få göra det. Så då sa jag menar jag var ung och omogen då så jag fattade inte, okej, slipper jag plugga så hårt så gör jag inte det. Men sen då fick jag till när jag blev lite mognare första året i gymnasiet och då sa jag helt enkelt till studie- och yrkesvägledaren att men nu vill jag studera för betyg. Och när jag sa hon dina betyg kommer aldrig bli behöriga för högskolan. Så alltså när hon sa att jag kunde plugga för betyg några år tidigare så ljög hon mig alltså rakt upp i ansiktet. I alla fall. Det som då hände var att jag förklarade min situation och sa att jag är inte behörig för högskolan. Jag kommer måste spendera en massa tid med att läsa upp alla behörigheter. Så att jag kan studera teologi. Och innan dess kommer jag inte kunna få några jobb, alltså de jobb jag vill ha. På vilket den här handläggaren från Arbetsförmedlingen, som vars son hade slutat särskolan något år innan jag slutade. Han hade då en intellektuell funktionsnedsättning så han var berättigad att gå där. Han bara slår armarna i kors, jäser och säger att du behöver ingen utbildning för att få ett jobb. I hans fall så tror jag det. Nej, men han hade då alltså bara suttit. Han hade alltså gått in på mötet med ambitionen att vara så pass produktiv som att skriva in mig på en dagverksamhet. Vilket inte alls är hans jobb, det är kommunens jobb.
Men i alla fall, så han hade inte alls brytt sig om vad jag har sagt. Eller saknar förmågan att förstå det. Men förmodligen har han bara inte brytt sig. Så då, då tänkte jag att det här var ju onödigt. Och min boendestödjare sa senare att han kommer inte tillbaka. Du kommer få en bättre handläggare. Och det fick jag. Men, så då, men då funderade jag. Varför betedde han sig så? Hur går du in på ett möte och påför dig att det är så där du ska bemöta en annan människa? För att på personligt plan skulle det vara otroligt förutmjukande att förhålla sig till ett ärende på det viset. Du kan lika gärna gå in i ett rum och där du ska bemöta en annan, där du ska företräda en annan människa och säga hej, du är en idiot, jag tänker inte egentligen bry mig om ditt ärende. Att du kan inte, hur får du för dig att du ska göra det? Och då kan vi, tänkte jag, under åren sedan dess, det har gått 10 år, eller till och med gått 11 år, så tänkte jag att den här gubben måste ju vara en idiot. Han måste ju vara världens loser som beter sig sådär. Och sen nu på senare tid så tänkte jag lite mer och försökte koppla ihop vad som faktiskt hände. Och jag räknade ut att ingenting har att göra med huruvida han är en loser. Det har mer att göra med att för saken är att han har ju haft hand om andra särskoleärenden. Så det här har inte att göra med att han är en loser. Det här har att göra med att det här är ett normalt beteende inom särskolan. Man ser ner på eleverna. Man förväntar sig att du kommer aldrig bli någonting. Du kommer aldrig att kunna klara av någonting. Det är hur man bemöter de här barnen och de här ungdomarna. Och för de som är menade att gå i särskolan för barn med intellektuell funktionsnedsättning, så är det tyvärr fallet. Nu man ska fortfarande inte se ner på dem om man måste verkligen hantera deras ärende väldigt mycket bättre än vad vi gör nu. I vilket fall. Men grejen är den att det visste ingen av dem om. Ingen visste att du ska gå i särskolan för att du har en intellektuell funktionsnedsättning, för att då hade de sagt det. De bara antog att det är någonting fel med de här människorna. Och det började räkna ut också efteråt att jaha, det var därför jag mådde så dåligt. Folk har sett ner på mig hela särskolan igenom. De har antagit att jag inte klarar av saker. De har hittat på att du tar nu inte i för mycket. Du har lite väl högt flygande planer. Jag vill åka till Italien en gång. Spara ihop pengar och åka till. Jag visste inte hur man gjorde det, men det är väl bara googla. Så jag ville göra det, men du har lite väl högt flygande planer, sa folk. För att de lever tråkiga liv. Och hela tiden bemötte de mig och andra elever på det viset. Och jag började anta att mycket av den psykiska ohälsan som fanns där beror på det bemötandet. Så det som hände, att det de gjorde, och det jag tror orsaken till att de bemötte en så här, är för att de antar att det som hände var att de, så fort man kom in i särskolan så började folk bemöta mig så här. Alla som jobbar runt omkring särskolan i olika sammanhang, även om det inte var direkt inne i skolan, eller inte alla, men väldigt många, bemötte en på det här viset att du har ju någon sorts problem. Eller om de inte sa det rakt ut, så var det i deras bedömningar av vad man sa, så förstod du att de tog en inte seriöst. Som om jag sa till någon att jag ville bli teolog eller jag ville bli präst, så sa folk att nu klarar du riktigt av det, du har ju problem. De gjorde olika formuleringar som nu när jag förstår bättre indikerar att de absolut inte vet vad de pratar om, men det var så här de bemötte en, och de andra eleverna bemötte dem så. Och då tänkte jag att varför gör de det? Och då kom jag fram till att
jag kommer ihåg att jag läste psykologi på Solviks folkhögskola. Jag läste på universitetet nu förresten, jag läste teologi. Så jag läste psykologi och då läste jag en om ett test man hade gjort på ett amerikanskt universitet, tror jag det var. Man hade haft ett delat upp ett gäng studenter. Den ena skulle spela interner och de andra skulle spela vakter. De spelade vakterna i det här fallet började bete sig som absoluta monster mot de som spelade interner. Jag antar att du är en skurk. Eller jag tror det fungerar så här, för jag kommer inte ihåg. Jag antar att du är en skurk, så du förtjänar det här. Det är så här du är. Så, då bemöter man dem så som man väntar sig att de är. Det är lite grann, jag tror det är samma mekanism faktiskt som jag har dansat på krogen och jag dricker inte, så varför dansar jag? Kan jag dansa? Nej, jag har nedsatt motorik så jag kan verkligen inte dansa. Jag dansar därför att alla andra gör det och då är det inte pinsamt. Jag tänker på alla andra gör det här och då kan jag göra det. Det är liksom, vilket är också ett argument som väldigt många människor använder. Varför handlar vi på IKEA? Det är inte så bra för miljön. Nej, men alla andra gör det. Och om du då tänker att den här personen är ju lite efter, de förstår ju inte. Kommer du för det första behandla dem väldigt illa för att du tänker så om dem. Och för det andra så kommer du bete dig som en idiot om du gör det, för du kommer inte tänka efter, för du kommer anta att jag har koll på det här, vilket den personen jag ska företräda inte har. Då kommer du bete dig som en idiot mot en person som kanske behöver din hjälp, och du kommer inte respektera dem. Du beter dig som du tror att de är. Jag tror det är det som händer, för att folk som har bemött mig har, det är så de har betett sig. De som inte har uppfört sig som jädra koko och de som har respekterat mig och jag faktiskt engagerat sig att företräda mig, de har som utskott istället i vad jag behöver hjälp med, de har frågat mig vad behöver du, och de har, eller det var bara en person som har insåg att jaha, du har förmodligen dyslexi, inte för att det blev tyvärr ingen utredning då heller, men och då hjälpte hon mig att läsa, och då hon hjälpte mig, hon försökte skriva ut mig i särskolan också, men att hon gick mina ärenden som jag ville det, och hon bemötte mina behov, men alla de andra gjorde inte det, antingen för att de inte hade kompetensen att göra det, för det var faktiskt många bra människor men som inte visste vad de skulle göra, alternativt därför att de antog att man inte förstod någonting och därför tog de inte ens seriöst. Så det att man inte tar barn, eleverna och ungdomarna seriöst. Det här, vilka var det som inte gjorde det? Det var lärare och föräldrar och diverse administrativ personal. Och vilken del av lärarna var det som inte tog sina barn seriöst? Av den erfarenhet jag har så är det både narcissister och vet du, eldsjälar. Det är liksom, för vi antar, om ni har haft barn eller småsyskon någon gång, så bör ni, om ni då är minst självmedvetna, så bör man ha erfarenheten av att man någonsin har tänkt att man har kört över barnet orättfärdigt, därför att man antar att du fattar ju inte. Och det är så, det misstaget gör man alltid i det här sammanhanget, tills man lär sig att det är ju inte alls så man ska göra. Och en annan sak som också händer är att
jag är lite svårt för att knyta ihop resonemangen, men en annan sak som också händer är att föräldrar kommer in med sina barn i de här sammanhangen och säger, mina barn har så många problem. De har så många problem. De är bara som de... Och ingen ställer följdfrågan att... eller så här, de säger, mina barn har alla de här problemen. De har autism och de har ADHD och de har psykiska störningar och depression och bla bla bla. Och då är det ingen som ställer frågan, okej, vad kanske är orsaken till, vad är orsaken till det här problemet? Hur har de det i hemmet? Varför säger du så här saker om dina barn? En sak jag har stor erfarenhet av är att föräldrar som är funktionshindrade barn, de resonerar om sina barn som föräldrar som har spädbarn, fast värre. Att om du har en bebis som har blöjor och det luktar illa och så, då pratar man om det för att man behöver prata av sig och bebisen bryr sig inte. Men när du har stora barn, då fattar man i regel att det kan jag ju inte göra. Ibland så tar man dem för mindre än vad de är, men annars så förstår man ju. Men när det är de här funktionshindrade barnen, så har du en mängd med föräldrar som visar sin sanna förmåga, för att de pratar om att de behöver hjälp med blöja och de behöver hjälp med borta tänderna och de har ingen tidsuppfattning, och du vet om vi behöver säga till dem när de ska duscha och bla bla bla. Och det här beteendet försiggår hela tiden, alltså över de här barnen och ungdomarna. En annan sak som också försiggår är att man lär inte de här barnen och ungdomarna företräda sig själva, eftersom att man inte tar dem seriöst. Så det som händer är att man, folk börjar gå dem över huvudet och börja göra saker åt dem. Till exempel, jag vet en HK-lärare som stekte köttfärsen åt sina elever. Och det var en assistent, hon var så inne i att köra över eleverna, så att när det fanns en praktikant på skolan i fråga, som var en ungdom, det här var på en folkhögskola, men det var fortfarande motsvarande särskoleklass, fast inte bara för lågbegåvade personer. Då var det en åttonde klassare som praoade, och då säger läraren, okej, vem är du? Kan du introducera dig själv? Och då börjar assistenten att, ja, det är Britta Persson, hon går åttonde klass på den där skolan och bla bla bla. Och på vilket läraren frågar, kan inte praktikanten tala? Och då säger den här assistenten att, alltså assistenten för klassen, inte för praktikanten, säger att oj, förlåt mig, arbetsskada. Därför att folk tror att det är normalt beteende. Du kan bara köra över folk, för de fattar ju inte. Och de här attityderna, att du förstår inte, så jag kör över dig, jag hör inte ut dig, jag gör inte som du vill, även om det är liksom det jag ska göra. Jag tror inte på det, så jag säger att du inte kan, jag säger att du inte kan lyckas. Det är normalt i de här miljöerna. Det gör du förmodligen mot dina funktionshindrade barn, eller om de nu är funktionshindrade. Vare sig du är en eldsjäl till förälder eller om du är ett monster. Och vi som är har lite högre anseende om oss själva, eller åtminstone menar att vi är hyggliga människor, vi måste sluta göra det, därför att annars så kan vi inte, för det första så ska vi ha respekt för barn och för ungdomar och så, men det andra är att annars kan vi inte se när monstren gör det. Om vi
beter oss som en light version av en olämplig människa, så ser vi ju inte när de andra olämpliga, när de riktigt olämpliga människorna är olämpliga, för att de är ju ganska mycket som oss själva. Så vi måste sluta vara så. Så att, för att se, nu kanske jag borde knyta ihop det här lite grann, men ja, men det jag hade att säga, att orsaken till att han betedde sig så var för att det är det beteendet som uppstår i den här miljön. För att, och det här händer förmodligen inom psykiatrin, och det händer inom stora delar av handikappomsorgen också. I alla fall inom de delar där jag har varit. Och det här uppstår då för att vi, jag tror det uppstår för att vi antar att folk är på det här viset, och då repeterar vi deras beteende vid sidan av att vi inte har någon respekt för dem. Och vi måste ändra på det. Om du har funktionshindrade barn eller psykiskt sjuka barn, ha respekt för dem, stöd deras utveckling. Om du är lärare till de här barnen och ungdomarna, gör detsamma. Om du är administrativ personal i en skola där de här barnen finns, eller om du jobbar i en skola, ha respekt för barnen. Det spelar ingen roll om de har funktionsvariation eller inte. Det är liksom, det är det här som alltid brister i de här sammanhangen, och det måste ändras. Vi måste ta hand om varandra, vi måste ta hand om barnen, vi måste faktiskt se till att vi ger dem en bättre tillvaro här och nu än vad vi själva har haft. För om det inte är, och det är genom att leda dem till att utvecklas så väl som de bara kan i ett sammanhang där de trivs, där de känner livslust. Det är det vi måste jobba för om vi väljer att ha, och om vi väljer att överhuvudtaget ha att göra med barn och ungdomar i våran, alltså om vi väljer att vara föräldrar eller om vi som professionellt väljer att göra, väljer att ha att göra med barn och ungdomar. Och det är väl någonstans i den här röran som jag, eller även om det här blev förmodligen en ganska stor röra, så var det här jag ville ha sagt. Och jag hoppas att jag fick fram något, och att folk är intresserade av att lyssna, eller har varit intresserade av att lyssna. Tack, hej då.